realizan publicidad comercial alguna. Cuba, nuestro país, es por largo trecho el más democrático del planeta. Rice, beans, rice and beans. Rice, beans. Beans. Rice, beans. In my meeting, but I never eat beans. I didn't want to eat beans. I said, I don't want to eat beans. I want to eat something else. But the first thing I did the next day was to go to McDonald's. I wanted to see McDonald's. I wanted to, ay, Dios mío. McDonald's, Super Mac, Big Mac. Body was asking me for more. Eating and watching television channels. Music and prom. Eating and watching television channels. Eating and eating and eating and eating. Madonna, Burger King. ¿Qué clase de basura? Burger King. ¿Qué clase de basura? Beans. Rice and beans. Rice, beans. Beans. Rice. Beans. La economía mundial es hoy un gigantesco casino. Ja, julafton tycks komma ovanligt tidigt här på Wall Street i år. De allt mer osannolika kursrörelserna i internetaktier nådde ett nytt klimax under gårdagens handel. På Spray jobbar 50 unga människor från Nintendo-generationen som vet allt om internet och som jobbar bara för att det är kul. Svante Tidholm är en typisk representant för det nya informationssamhället. 19 år, med redan flera år i branschen, växlar mellan Stockholm och San Francisco. 1 miljon. 2 miljoner ungefär. 3,5 miljon. 5 miljoner. Cirka 10 miljoner. 14 miljoner. 18 miljoner. I grund och botten så hatar jag pengar. Och nu så behöver jag inte bry mig om dem längre. Att det är på något bisarrt sätt så att typ hälften av min tid går åt till att jobba med hur jag ska göra med pengarna. Jag har ingen motstånd längre. Jag har ju all tid jag vill ha och jag har alla pengar jag vill ha. Jag har inga problem liksom. Jag kan sakna det billiga livet. Så fan alltså. Det ska vara så jobbigt att bli av med pengar. Jag kan köpa en flygbiljett dit. Det finns så många sådana billiga utvägar att köpa hela tiden. Du vet, det är liksom, no problem. Come with me, baby. Come with me, baby. Come with me, baby. Fast eftersom jag vet att det inte funkar så vänds ju all den här energin in emot mig liksom. Vilket driver mig liksom ännu djupare in i mig själv. Och jag bara sitter och bara tom. Och vill hitta någon jävla mening. Jag vill bara fylla mig själv med någonting. För det är på något bisarrt sätt så att typ hälften av min tid går åt till att jobba med hur jag ska göra med pengarna. Min mamma sa det igår när jag var ute och promenerade. Så jag önskar att du aldrig hade fått de där pengarna. Jag bara, vad menar du egentligen? Ja, jag bara önskar att du inte hade fått de där pengarna. 1 miljon, 2 miljoner ungefär. 3,5 miljon. 5 miljoner. Cirka 10 miljoner. 14 miljoner. 18 miljoner.
lön liksom, som man bara blir van vid. Som en cirkus av pengar som svävar bort. Och så här i efterhand så framstår det bara som helt idiotiskt. Vem mår bra av det här liksom? Ingen. Jag kan ju köpa en fin lägenhet. Och så kan jag sitta där och ta det lugnt. Och sen kommer jag träffa någon tjej som jag kan imponera på med fina lägenhet. Och då kan jag säga till henne, älskling, vi gifter oss och så köper vi ett hus. Och så skaffar vi barn och så är det kört. Och så är det kört. Erik, saknar du billiga livet? Så fan alltså. 18 miljoner. 14 miljoner. Comfortable existence, a career, all the promises of material well-being are rather empty. And I think for quite a few people, they certainly understand that emptiness and the severe limits on fulfillment and freedom. Otherwise, they wouldn't do it. Otherwise, people would, well, I'm just going to get a good job. I'll be happy. Well, who's happy? Love. This. This.